Jag ska beräkna 4 ppm av 500 000 liter. Och Då är det så här att 1 ppm är 1 miljondel. Så ppm betyder miljondelar. Så 1 ppm det är lika med en miljondel, alltså en komma, vi har tiondelar. Hundradelar, tusendelar, tiotusendelar, hundratusendelar och sen har vi miljondelar så att en ppm är 0,000001. Så det jag måste göra om först då det är att göra om ppm till ett tal i decimalform. Och om en ppm är en miljondel då måste fyra ppm vara fyra miljondelar. Så då blir det en, en, två, tre, fyra, fem och sen då en fyra. Tiondelar, hundradelar, tusendelar, tiotusendelar, hundratusendelar fyra miljondelar. Så tar jag de här, eh, det här talet då 0,000 004 och gånger med 500 000 0,12345 4 gånger 5 512 123 så får jag lika med 2. Så svar det är alltså två stycken liter. Så 4 ppm av 500 000 liter, det är två liter.